Det är inte meningen att människor ska vara uppe så här tidigt. Känns som oss Turos och välkommen till en vlogg. Och klockan är 4:34 på morgonen. Och ja, jag är inte så jäkla trött egentligen. Så det är coolt. Så idag ska vi på äventyr. Idag så ska jag och några andra från Splay, vi ska hälsa på ett företag som heter Sandvik. Och göra massa grejer där. Och det ska jag vlogga. Simpelt sett. Så nu har jag ätit frukost. Och nu är jag i princip redo att åka. Jag hoppas verkligen att jag inte glömmer någonting hemma, för det var så smart. Okej, så nu om 5 minuter ska jag typ gå till tåget. Så jag är i princip klar. Okej, nu är det dags att gå ut. Och jag lovar att jag har glömt någonting hemma som jag kommer behöva. Well, let's go. Den där fågeln är inte glad. Det är väldigt tyst här ute. Om jag hittar någon människa, då kommer jag bli rädd för den människan. Jag har ingen lust att träffa en människa just nu. Fast det är för sig aldrig. Jag gillar inte människor. Jag kom på att jag inte ens har sagt vart jag ska. Men i alla fall så ska jag in till Stockholm central nu och möta alla där klockan 6. Och det är därför jag är uppe så jäkla tidigt. Och sen ska vi ta tåg till Gävle och därifrån en buss vidare till, ja, till Sandvik då, dit vi ska. Så nu ska jag ner till tunnelbanan och ta till centrum. Eller central, ja. Nu är vi inne i AM Center här hos Sandvik. Och här inne finns det en massa coola maskiner som är en massa coola saker. Och jag ska prova deras 3D-skrivare som jobbar i metall. Och så ska jag göra en liten skateboard och se hur det går till och hur man gör det. Så nu ska vi prova det. Coolt. Det är det coolaste jag sett. Vad är det som händer? Jessica, visst var det ett litet hål i? Ja, det är det. Hej, Hugo. Titta.
efter. Det är jag som bestämmer. Usch. Vad gör du? Hugo, det här är nyttigt. Men... Testa M. Nej. Testa M. Om min kamera där känner blir jag jätteglad. Nej. Nej. Ja, jag tar det här. Vad var det för syn? Jag härmar dig. Gör det. Ett träningspass. Ja, hela handen har avdomnat. Nej, inte än, inte än. Håller du över där, vänder upp och ner på honom, häller ut på under. Slå lite med plastskivan när man får så där. Det är bra. Den bara bort. Vad sa du? Att Hugo ska plocka bort Hugo, ditt smink, eller din smycke, ditt smycke från hans skateboard. Exakt! De här detaljerna kommer inte alls att vara... Här är ju så där kan man ju bara ta i och... Så är det någon som vill prova? Ja. Kör bort! Så ja, nu är jag hemma efter att ha åkt hem i typ 4 timmar, så är jag äntligen hemma. Här är då skateboarden som jag gjorde. Den blev ascool tyckte jag. Man ser liksom truckarna och allting är fett detaljerat. I really like this. Man kan aldrig köra fingerboard, men jag är inte så bra på fingerboarding. Men det går om man är bra. Och ja, jag bestämde mig för att inte filma hemresan för att min kamera upplodade.
Och för att, ja, hemresan är inte så jätteintressant ändå. Och det är faktiskt så att jag kommer tävla ut den här skateboarden till någon av er i kommentarerna. Så ja, den här kommer inte jag behålla, den här kommer jag tävla ut till er. Så ja, för att vinna den här, kommentera vad du hade velat tillverka på Sandvik och tagga kommentaren med Sandvik DIY. Tävlingen pågår till med den 11 december och du måste vara över 13 år för att delta. Om du är under 18 måste du få liksom tillåtelse av din mamma eller pappa för att få vara med. Och resten av tävlingsgrejerna finns i beskrivningen, så det är lite tydligare där om ni undrar. Men i alla fall, jag hoppas verkligen att du tyckte om den här videon. Lämna gärna en like om ni tyckte den var kul, så ses vi i nästa video. Så ha det så bra, och hej då!